Just det. Jag är en sann miljövän. Jag har en massa fabrik. Man kan kombinera en god miljö med verksamhet som gör en rik. Sverige har bra miljövård, åtminstone bättre än norsk. Det kan få du bort någon spiggalemört. Själv äter jag nog hellre torsk. Blott jag kan få fortsätta sälja mitt, och kunden kan fortsätta välja fritt. Jag är en sann miljövän. Jag utredde så att det rök. När Greenpeace tog ton, då tog jag 1 miljon och räddade min situation. Sen fick jag en ny koncession. Låt jag kan få fortsätta sälja fritt, och kunden kan fortsätta välja mitt. Om riksdagen stiftade lagar för att rena vårt land, då skulle vi, Sveriges industri, snällt följa statens hand. Just det. Och rena vårt utsläpp ibland. Släpp i